Det är ett, en statlig myndighet som fördelar ut två miljarder svenska skattebetalares pengar varje år till innovativa, nya eller pågående projekt. Och under förmiddagen här så kom det upp en liten diskussion om men hur gör man det här. Kan man strategiskt tänka ut vad som blir framgångsrikt och sen så rikta pengarna på det sättet? Det är ganska svårt att veta liksom vad det är som kommer bli en, en, en innovation och inte. Om man tittar lite på hur det har sett ut traditionellt sett så, så håller det på att gå en förändring här. Vi pratade tidigare ganska mycket om akademi, politik, industri, trippelhelixmodeller, systematik och så vidare. Och sen så håller vi på att förflytta oss framåt här och fundera lite på vad som kommer att hända framöver. Och idag så ser det inte riktigt ut som det gjorde förut. Idag har vi inte riktigt den här bilden av den stora skäggprydda forskaren som står i en, en, en källare och försöker vara kreativ och innovativ eller någonting sånt, Utan idag så, så kan det lika bra vara, vara så att eh, lösningen till mitt problem kommer från en person som befinner sig på andra sidan världs, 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 jordklotet, som befinner sig i en annan bransch eller i en närbesläktad bransch. Eh, det kan också vara så att eh, eh, man har man har... Alltså det här med det nätverkandet blir betydligt mycket viktigare i dagens samhälle än förut. Och att individen ställs i allt större fokus. De här idéerna som kommer till de här organisationerna, är inte nödvändigtvis kommer inifrån organisationen, utan de kan komma utifrån organisationen i det samarbete man har med andra. Vi ser till exempel på hur AstraZeneca lägger ner i Södertälje. Ja, istället så bygger man upp mobila labb nu i Cambridge och i, i Boston. Det sker en förändring och det finns en anledning för Vinnova att förändra sig. Och det är anledningen till att vi startar ett nytt program, Ett precis nybakat satsning som kom här förra veckan. Eller två veckor sedan kanske det var, som heter Öppen innovation. Och här ändrar vi lite på, på perspektiven. Så, och det är, liksom, det är lite dags att tänka om. Tänk om. Företag. Alltså om vi sätter oss lite, klär in oss i den här ramen av att vara en finansiär, försöka stödja eller vara ett företag. då. Om företag kunde använda kapacitet som är större än de sammanlagda timmar som finns vid Sveriges alla forskning och utvecklingsavdelningar. Tänk om man kunde utnyttja den kapaciteten som fanns där. Och det är faktiskt sant, det kan vi. För studier visar i Finland så, så, finns det, så, finns det, så läggs det mer timmar utanför utav individer så, så läggs det fler timmar utanför, eh, på, på frivilliga insatser, på sin fritid, än vad det görs vid forsknings och utvecklingsavdelningarna. Och en speciell målgrupp för det här är så kallade lead users, eller ledande användare som, som inte bara sitter på kunskapen om vad det finns för behov utan också sitter på den kunskapen som det finns och utveckla lösningarna. Och det här stödjer vi i det här programmet för öppen innovation, då, satsningar på lead users. Så här skulle man också kunna tänka om om man är en innovationsmyndighet. Tänk om innovationer skapade för skojs skull. Och inom Inom öppen data så är det kanske inte så främmande att man tänker på det sättet. Men i min värld så är det ganska främmande att man tänker på det här sättet. Att, att Ofta så, så ser man framför sig liksom en organisation som ska ta det här vidare. och så vidare. Inte bara för skojs skull. Men det är just det vi gör. Vi har varit med och stött det här 24 hour business camp. Och Det här är en bild från, från det, det evenemanget, med, från Yasuragi där. Det är ett annat sätt att se på det. Det är en helt annan ny målgrupp som vi helt enkelt möter. Eh. Det här är också ett annat sätt att tänka om. Tänk om min idé hade kunder redan innan utvecklingen och att det var kunder som dessutom sponsrade själva utvecklingskostnaden. Det vore väl ett guldscenario för någon som hade en idé? Men det här är också en sanning. Det finns Alltså den här bilden som, tar, som du har på bild, Som vi har här, det var Casey Hopkins Han, han kom, tänkte Jag vill ha en, en sån här Dockningstation till min mobiltelefon Som jag kan ha skal till Och som inte sitter fast så hårt och så vidare Och så lade han upp den här idén Och undrar kan inte någon vara med och bidra till det här Är inte någon fler som vill ha det här Ja, och han la upp det på en sån Crowdsourcing-plattform och samlade ihop 10 miljoner svenska kronor för att göra det här så det, det är också en sån här sak som vi ser som en, ett viktigt instrument. Det är också en del i det här Öppen innovationsprogrammet. Vi gör vissa saker till exempel med Internetstiftelsen här i, i, inom ramen för det här. Här är ett annat sätt som det är dags att tänka om. Tänk om det vore så att utvecklare hade tillgång till obegränsade råvaror och utan kostnad. Tänk vad vi kunde göra då. Och det är också sant. Det är lite därför vi är här idag. för Det här handlar om öppen data och tillgänglighet. Så det är liksom nästa steg. Och idag så gör vi som så att idag kommer, går vi ut med, med lite mer publikt för att och presentera våra tankar runt det här med öppen data. Vi ser ju att öppen data är väldigt tydligt kopplad till innovation och tillväxt. Vi ser att småföretag som använder sig av öppen data i all större utsträckning eh, har högre tillväxt än andra företag. Vi ser ju internationella policydokument som, som visar på det här också. och Vår svenska ledning med IT-ministern i spetsen är inte sen att heja på de här ropen. Så vi ser att det finns en tydlig motivbild. Då. Det som vi vill göra med det här, är att vi vill stärka svensk kompetens runt att publicera data. Vi vill öka användningen i Sverige av öppen data. Det här är liksom grunderna för vår satsning. Och det, är, det vi gör nu är det framförallt allt det här förutsättningsskapandet, vi ser framför oss det här att öka utbudet. För Vi ser en avsaknad av tillgänglig data. Då. Vi ser den här första satsningen i runda slängar, eh, 4 miljoner kronor som vi satsar på det. Och Vi vill gärna se effekter redan i höst. Och det skulle kunna vara, i, vi ser att det skulle vara effekter så att, att fler öppna datakällor publiceras, att vi har tydliga föregångsexempel, eller att vi skapar incitament för dataägare att tillgängliggöra sina datakällor. Det är sedan den typen av, av effekt som vi vill se. Så att vi ser motiv, vi ser varför, vi ser vad vi, ska, vad vi borde göra, men vi har egentligen inte satt ner foten kring hur. Vi har vissa idéer, men vi vet inte riktigt hur. Så att, hur gör vi det här för att nå bra effekt? Hur satsar vi strategiskt på det här? Finns det några, speciella lösa, eller några, några knutar som vi kan lösa upp när vi ska göra det här? Ska vi satsa på vissa sektorer? Eh, finns det vissa aktörer som vi ska nå? Hur gör vi det? Så det är någonting som vi, vi, vi nu bjuder in till diskussion kring. Vi har lagt ut lite information här på, på, på vår hemsida. Och där finns det också ett bakgrundsdokument som visar det här. Och det finns en Facebookgrupp som, som, som vi kommer att följa det här också. Det finns redan ett dokument faktiskt utlagt här utav, från det här eh, OpenGov-nätverket. Eh, här kan man vara med och bidra och kommentera. Och, och vi läser och följer det här och kommer själva vara aktiva i det här arbetet. För att vi vet hur vi bäst ska satsa våra medel på det här. Tack, Alexander. Ge honom en applåd, tycker jag. Välkommen.